Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video blir det en vlogg. För att jag har lång helg. Det ska bli så skönt. Det ska bli så skönt. Ja. Igår kom jag hem från jobbet ganska sent. Och hade tänkt hälla upp ett glas vin och du vet sådär. Ja. Jag somnade i soffan. Så att vinet kommer få vänta tills ikväll. Och sen har jag gjort en ganska lång att göra lista, typ att städa här hemma för att det behövs. Och jag har lite grejer att filma och sådär, så jag tänker att det kanske kan vara kul att följa med på lite grann. Och så ser vi vad vi hittar på i helgen. Jag har inga direkta planer förutom på tisdag när jag ska till Apple Bay Day och kolla på Theos. Så taggad. Men innan dess är inget superplanerat. Men jag hoppas att ni är taggade på att följa med. Om ni tycker om den här videon får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Nu ska jag starta med att röja upp i köket. För att det ser ut så här. Och när jag har gjort det så ska vi laga frukost. Och då ska jag visa er ett recept på sjukt goda pannkakor. Okej, tiden drog ut lite för att jag fick inte plats med all disk i en maskin. Så att jag fick göra två och då insåg jag att jag kommer få äta pannkakorna till lunch. Så jag har ätit frukost och sen städat färdigt. Och nu ska jag byta om och så ska vi åka och hämta paket. Och sen ska vi filma videos och äta lunch. Min att göra-lista har jag kunnat bocka av några grejer på. Men det är en hel del grejer kvar, bland annat att tvätta. Jag har exakt 0 kläder i min garderob. Därav dagens outfit. Så jag ska gå bort och se om det finns en ledig tid i tvättstugan. Typ idag eller kanske imorgon. Så det vore väldigt skönt att få tvättat. Och få liksom ja, startat om min garderob lite. Ja, det är tomt. Då ska jag skriva upp mig och börja tvätta. Det är dags för ett outfitbyte! Vilken ord. Min kompis Julia ringde precis och ville att jag skulle följa med till stan. Och jag ska ändå hämta paket sen så att jag tänker att det blir ganska perfekt. Men hon kommer om typ en halvtimme och innan dess ska vi laga mat och äta mat. Och lyssna på min granne som stampar omkring där uppe. Men strunt i grannar, nu ska vi göra pannkakor. Och det här receptet fick jag skicka till mig av min kompis Sanna, som vi alla känner till och älskar. Och för en portion såna här pannkakor, jag tror att det är Vendela Nilsson, heter hon så. Som, jag vet inte om hon har kommit på det receptet, men det var hennes video som Sanna skickade till mig. Och då behöver man en vaniljpropad, ett ägg, en deciliter vetemjöl och lite bakpulver. Och sen så ska man vispa ihop allting och steka och så blir det sjukt goda pannkakor. Och på mina kommer jag ha banan och lite B12.
biskof tror jag. Eller drottningsylt. Så medan jag gör smeten startar jag igång plattan lite grann så den får värma upp sig lite. Och vi ska börja med en vanilj Pro Pad. De här är svingoda om man gillar panna cotta, men inte alltid vill äta panna cotta. Då är de här skitbra. Och så på med lite sylt och så är man liksom i hamnsen. Men en vad sån här, eller 200 gram kan man använda också om man vill ha, man kanske köper storpacken. Sen vill vi ha ett ägg. Oj då, så bra det går. En deciliter mjöl och lite bakpulver. Jag brukar bara hälla i så här. Sen vispar vi ihop det här. Och här har vi vår färdiga smet. Det är alltid så kul att spilla ut mjöl när man precis har städat upp stökighet i köket. Man är nästan alltid garanterad stökigt när man ska ha mjöl. I med lite flytande margarin i pannan. Och sen så brukar jag använda ett deciliter mat bara för att skopa upp smeten. På väg in till stan. Vi ska göra lite ärenden. Hon ska köpa jeansshorts kanske. Och sen ska jag hämta lite paket. Och sen ska vi hem igen. Så bara en snabb ärendetripp på stan. Hur mår du idag, Julia? Jag mår fin i mang. Jag gick på lov igår så det känns för jävla bra faktiskt. Det är så gött. Det var skönt att gå på sommarlov, jag vill också. Ja, men det är bara 3 dagar sen jag jobbar. Det är ändå väldigt skönt. 3 dagar sommarlov. Ja. Får du njuta ordentligt i helgen. Ja, det ska jag. Nej, men jag har hämtat paket och nu ska vi skiljas åt. Du får ha en trevlig helg. Detsamma. Tänker att vi ska öppna paketen i det här. Paketet vet jag vad det är. Då är det ögonfransserum och en ansiktsmask från Xlash. Very nice. Ska göra videos på de här. Och i den här lådan som är i storlek XL så tror jag att det bara ska vara en parfym. Men det känns jättekonstigt att skicka en liten, för den väger ingenting. Så det är konstigt att skicka en parfym i en så här stor låda. Vi ska undersöka. En parfym. Vad bra. Alltså XL. Vi får hoppas att de andra lådorna var slut och att det var därför. Två timmar senare. Åh. Oh. Mm. Klockan är 7:45. Jag minns inte om jag sa vad klockan var när jag somnade, men klockan var alltså 4:30 när jag somnade, så ett tag. Jag älskar att sova på dagarna, jag tycker det är så mysigt. Eftersom jag vaknade så här sent nu då, det hade jag inte riktigt räknat med. Jag har varit borta och fixat tvätten. Så att nu är sista omgången i torktumlaren och allt är upphängt och lite mer plockat hit. Så är min tanke att jag ska åka och köpa mat nu. Jag hade tänkt laga någonting kul, men jag tror att jag bara ska åka förbi Max. För att jag pallar inte. Och jag är lite sugen på halloumiburgare faktiskt. Så det får nog bli det. Så nu ska jag byta byxor igen, för jag har på mig mina mjukis. Och så ska vi åka till Max och hämta mat.
det bästa med Max, det är deras is. Ser ni vilken perfekt is det här är? Jag tar aldrig någon dricka på Max, jag tar bara is. Oh my lord. Mm. Den finns lagom kall. Det är lagom bitar, den är porös. Ja, den är så fin. Kvalitetsis. God morgon! Jag har sovit länge idag, alldeles för länge. Men jag vaknade typ, alltså jag vaknade så här varje timme från klockan typ 6:30. Och då kände jag nej, inte så tidigt. Så somnade jag. Och så vaknade jag typ 7:30, så bara nej, för tidigt, somnade. Och så gjorde jag så, och sen de sista 2 timmarna då så vaknade jag inte emellan, så nu är klockan 10:30. Bra. Så nu ska jag gå och hämta tvätten som hänger kvar från igår. Och sen ska jag lägga in en tvätt till. Och sen är tvätten klar efter det. Alltså det kommer vara så mycket tvätt att lägga in i garderoben och så. Det känns inte kul. Men det hör till. Idag ska jag fixa mina naglar. För att de här har börjat växa ut ordentligt. Och det fastnar mycket hår i dem där uppe då. Och jag ska ändå filma en liten real video med det typ. Så planen idag är att göra så mycket content som möjligt, för att jag ligger efter eftersom jag inte gjorde någonting igår. För när jag väl hade tid sen så kände jag bara att jag orkar inte. Men slut. Så idag är content dag. Det här mina vänner är en fruktansvärt trevlig frukostkombo. Cini mini och lite mandelmjölk. All set. Jag har precis fixat mina naglar med Gel IQ och alltså, jag skulle klippa dem. Jag hann ett klipp in, sen gick den här nagelsaxen från normal sönder. Det var ju tråkigt, men naglarna blir fina, gula. Det är några timmar senare, jag minns inte riktigt vad jag filmade sist. Faktiskt, för det var ett tag sedan. Men, Sanna är här nu och vi ska dricka vin, käka hamburgare och bara ha en riktigt god kväll. Och vi har precis varit och handlat och slängt lite skräp. Jag har köpt nya blommor och så har vi hällt upp med lite snacks. Och Sanna står och lagar mat. Och jag är taggad på den här. Mest på bananen, men den vet jag att jag älskar. De andra två har vi inte provat än. Känns ändå bra. Gjorde du tomaten först? Ja. Sanna vet nämligen att jag inte äter rå tomat. Det är det värsta jag vet, jag får kräkningar. Och jag kan inte ens äta det om man skär tomaten först och sen något annat. För allt smakar tomat då. Och det tycker Sanna är töntigt. Och jag tycker det är helt rimligt. Men hon sköljer i alla fall av skärbröden emellan. Så det var ändå snällt. Godmorgon gänget, det är söndag idag. Jag och Sanna hade en jättemysig kväll igår och det blev ganska sent. Alltså jag gick inte och la mig förrän 12:30 kanske. Det är sent för vad jag. Men, värt, vi hade en jättetrevlig kväll. Och idag har jag startat dagen med att filma YouTube-video när jag testar Hiccups nya krämprodukter. Den videon kommer ni redan ha sett vid det här laget tror jag. Och nu inväntar jag Sanna som kommer bort för vi ska försöka ge oss på att sola lite. Det är inte jättevarmt ute. Men det är soligt och jag tänker att vi kan ju åtminstone sitta ute. Sen om det kanske inte blir världens bränna så kan vi kanske sitta ute med kläder på då. Det är ändå härligt att vara ute liksom. Så det är planen för idag och sen så ska vi bort till Tretoppar. Det var Sanna sugen på och jag säger aldrig nej till Tretoppar. Så det ska vi göra. Men nu behöver jag ta tag i och röja lite här efter igår. För att vi tog fram allting och sen bara lät vi det vara. Så nu behöver jag plocka undan det igen då. Ja. Det ska bli kul.
så himla skönt att vara ledig så här när man inte har, man har inga planer utan man bara gör det man känner för liksom. Det är väldigt, väldigt nice. Nu har vi solat färdigt för dagen och belönat oss för det hårda arbetet med en glass från Tre Toppar. Bästa glasstället i Varberg. Om man nu ska hit på semester eller på besök så får man inte missa det om man är på sommaren. Har du fått någon färg? Nej. Du har fått glass på knät. Ja, vad bra. Vi sitter här nere i hamnen här nu och käkar våran glass med väldigt trevlig utsikt. Jag har tagit banankola, brownie och hallonlakrits som vanligt. Sanna, vad tog du? Päron och kalasmonster. Kalasmonster, ja. Mm. Nu är vi på väg till Sannagården för att hämta pizza för att vi är lata och orkar inte laga någon särskild mat. Så då ska det bli så idag. Och jag tänker att vi kan titta i kapp lite på Benjamins, tror jag. Att det har inte jag sett så många avsnitt av. Och det är ett väldigt, väldigt mysigt program. Är det ok? Det är ok, det är ok. Sanna har bränt sig ansiktet idag. Glömt smörja in sig lite. Det ser inte så farligt ut. Jag har en jättefin bränna på min arm. För att jag låg så här och redigerade i morse. Så det blev inte så himla bra. Ja, säg mig varför jag har väntat till absolut sista sekunden med att smörja in med brunt azul. Jag måste inte ens göra det, men jag vill verkligen göra det. För att idag när vi var ute och sola så, alltså, jag bländade mig själv. Och det är inte kul. Så jag ska ta på brunt azul nu. Och mitt mobilskal har gått sönder. Jag tror att jag har ett till sånt här fast i blått någonstans. Men vart? I do not know. Ja, så nu ska jag då smörja in med brunt azul. Sanna har åkt hem. Vi har kollat på Benjamins och haft jättemysigt. Så är det brunt azul och så är det läggdags. Men jag måste ju vänta lite tills brunt azulen torkar in ordentligt. Och så kan man ju tänka, men då kan du göra hudvården och så länge. Nej, kan jag inte. För att jag kan inte spilla något vatten på. För att då blir det kaos. Så jag får göra allt först och sen brunta solen sist. Kom igen, kör vi. Heja. God morgon! Det är jättetidigt. Jag ska duscha av mig all brunta sol nu. Som förresten ser ut, alltså det ser ut att ha blivit riktigt bra. Så jag har liksom vaknat och bara wow, ändå imponerad av mina kunskaper. Hallå? Ja, inte pratat med någon än som ni hör. Men nu ska jag duscha av mig i min brunnet och sol och sen ska jag jobba och sen i eftermiddag kommer Sanna hit och förhoppningsvis är det sol då. Så då kan vi fortsätta sola. Nu ser det ut som att vi har fastnat i en apokalyps. Det är så jäkla rimligt. Vi ska ner dit nu om en stund så vi får se hur det ser ut där nere. Jobbdagen är klar, blev någon timme sol och nu väntar jag och Sanna på Julia som ska hämta upp oss. Vi ska åka till Kvantum, köpa lite plocksallad och sen ska vi käka det vid klipporna i tanken. Men det är väldigt obehagligt dimmigt ute och det har varit det typ från och till hela dagen. Man måste ju få liksom... Ja, shaken not stirred. Jag gör så här. Så gör jag. Du kör störd. Nu har vi fått upp Julia här på vägen. Och sitter i dimman. Man ser inte ens havet, men det är liksom där då. Det som egentligen är blått och fint är nu vitt och tråkigt. Vi är inte riktigt ensamma, men inte heller över mycket folk. Däremot har vi lite kompisar där nere.
som gärna är sugna på vad vi har att bjuda på, tror jag. Hemma från stranden eller klipporna, och som ni kan se på mitt hår så var det väldigt hög luftfuktighet där. Vi satt alltså i dimman jättelänge tills det äntligen klarnade upp, och då blev det jättefint. Men ja, sen kom det någon riktig nisse och började mata fiskmåsarna. Om ni någonsin har varit i Varberg så vet ni att fiskmåsarna, de ska dö. Nej, det ska de inte. Men man ska inte mata dem, för de är typ redan tama. Och kommer liksom, de tar grejer ur handen på en. Och så sitter det en jävla gubbe. Ja, en jävla gubbe var det. Med sin påse med grillchips och bara, här. Och skrattar. Och man bara, du är absolut inte härifrån. Det förstår man ju. Nu ska jag gå och lägga mig. Imorgon ska vi till Apple Bay Day och titta på Theos. Jag är svintaggad. Ingen annan av mina kompisar är taggade, men jag älskar Theos. Och det ska bli väldigt roligt att se honom live. Hoppas ni sover gott, så ses vi imorgon. God morgon! Jag är så trött. Nu har jag sminkat mig och gjort mig klart, och så här ser jag ut idag. Nu ska jag hämta upp Sanna och sen ska vi se Theos, och jag är lite sen. Ses strax. Är du taggad på Theos? Ja! Nu är vi i Apelviken. Och nu ska vi ner för att se Theos som börjar sjunga om typ 5 minuter? 10? 10 minuter, det är perfekt timing. Nej. Färdigt firandet på Apple Bay Day. Vi gick längs stranden på väg hem, och sen så pratade vi med morfar en sväng, och nu har vi hamnat på Max för att käka lite lunch. Det var väldigt mycket folk i viken, så vi kände att det var nog ingen idé att ens börja tänka på mat där. Och Max sviker aldrig. Vi har kommit in på Dollar Store. Sanna skulle ha en fotfil och jag har hittat ett pussel, så nu ska jag hem och pussla. Anders kommer nog inte ikväll, så då har jag något att göra i alla fall. Jag ska redigera video och så också, så jag har ändå att göra oavsett. Men jag tycker det är väldigt kul att pussla, så det ska jag göra. Jag har somnat en stund i solen nu, och tänkte faktiskt att det är dags att avsluta den här vloggen. Jag ska duscha, och sen ska jag käka och göra matlådor och städa i min lägenhet igen, för att nu ser det stökigt ut igen. Alltså det hinner inte gå en halv dag innan det är stökigt igen. Men det gör inget. Det är så himla kul att städa. Om jag hinner sen så ska jag nog börja pussla. För att jag tycker det är riktigt mysigt. Men vi får se lite vad klockan blir. För jag kommer vilja gå och lägga mig tidigt idag, eftersom vi ska upp och jobba imorgon. Men jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Om ni har det får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar. Och prenumerera såklart. Tusen tack för att ni har tittat idag. Vi ses igen i nästa video. Hejdå!